Ja, det är många superstjärnor på plats här ikväll. En av dem kommer nästan direkt från Aten hit till Stockholmsstadion. Och det fläktar på ganska bra här ikväll. Jag tror inte ens att hon behöver någon vindmaskin. Här är hon, Carola! Det är mörkt, men ännu finns det hopp. Stormen springer i mitt lopp.